och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Nu är det bara några få dagar kvar till beräknad födelse. Och därför har jag fått en önskan om att göra en video där jag testar på olika sätt att få igång förlossningen. Och på så vis så får vi reda på ifall det funkar eller inte, de här olika typ skrönorna. Jag tror ju inte på sånt, utan jag tror typ mer på tillfällighet kanske. Men det ska bli kul att se ifall någonting funkar. Så det jag tänkte testa idag är att äta en hel ananas, att dricka en hel liter hallonbladste, att gå i trappor och att göra 100 squats. Så spännande att se hur det går, om någonting funkar. Men jag tänker att vi börjar med ananasen. Okej, det här känns så sjukt. Det här känns typ som en sån mukbang. Oj, när man sitter och äter. Folk sitter och tittar. Men ja, då får jag äta upp en hel ananas idag. Den var väldigt sur. Jag tror att jag kämpar. Nu är jag så mätt verkligen. Frågan är om jag kommer kunna... Inte bra ens. Frågan är om jag ska kunna göra squats eller gå i trappor och efter ananasen. Eller så kanske det är typ det man ska göra för att liksom smälta ananasen lite. Innan jag dricker hallonbladsteet så måste jag nog låta ananasen sjunka ner lite. Så jag tänker att vi beger oss ut och går i trappor. Okej, nu är vi här vid en trappuppgång i stan. Och det är dags att gå i trappor. Så nu kör vi. Så är jag klar. Känner jag någonting? Inte än i alla fall. Vi får se. Nu är jag tillbaka. Och ja. Som ni såg så hände inte jättemycket kanske. Mer än att jag fick gå i trappor. Så vem vet om det funkar eller inte. Nästa grej på listan är att köra över fartgupp. Och just det, glömde jag nämna. Man ska köra över fartgupp. Kanske vi kan göra också. Ska vi göra det med en gång kanske? Okej, nu är vi då vid gupp här. Så jag tänker att vi gör detta snabbt. Så jag kör över guppen och så kollar vi helt enkelt om det blir någon påverkan på lilla bebisen här i magen. Då kör vi. When I think about the way they used to be. When I think about the things they took from me. Okej, okay, back on track. Fartgubben funkade kanske inte riktigt. Eller ja, det vet vi ju inte förrän i natt i och för sig. Nu har vi två grejer kvar. Det ena är att dricka en liter hallonbladste. Och det andra är att göra 100 squats. Jag tror kanske att det är bäst att göra 100 squats före man dricker en liter hallonbladste. Eller hur? Så okej, okay. 100 squats, here we go. When I think about the way we used to be. Squats. Bebisen ligger ju väldigt långt ner, vilket man känner när man gör squatsen. Så vi får se om det hjälper. Nu har vi en grej kvar och det är att dricka en liten stark hallonbladste. Så jag går och brygger det och så kommer jag tillbaka. Okej, sista chansen nu då. En liter hallonbladste som jag nu ska dricka. Det skulle vara, åh, hon trycker magen. Det skulle vara en till en matsked per 2-3 deciliter vatten. Och jag tog en matsked per deciliter vatten. Så den här är typ 2-3 gånger starkare än vanlig hallonbladste. Åh, vad det svider i magen. Yeah.
var inte så gott. Nu är allting avklarat. Checklistan då. Ananas, skit trappor, åk över gugg, squat och hallonblad te. Vi har gjort 6 grejer nu. Jag känner mig ganska spyr. Så vi väntar några timmar och så ser vi vad som händer. Jag uppdaterar er inom kort. Okej, nu har det gått 4 timmar sedan jag drack, eller gjorde det sista testet som var hallonbladste. Och än så länge har jag inte känt mer än vanligt. Men man vet ju inte, det kan ju komma gångerna. Eller så kanske bara det typ hjälpte till på traven. Men en annan grej som jag också har hört ska vara bra inför förlossningen och så är att vila. Så det ska jag nog ta och göra nu. Jag ska vila lite och om det händer någonting så uppdaterar jag er. Så tack så jättemycket för att ni tittade och hoppas att ni har en bra söndag. Puss puss, hejdå!